Jag heter Linus Schlander. Jag representerar tankesmedjan Dyrare Mat Nu. Dyrare Mat Nu, jag kommer ihåg när det kom. Det kändes så här, jaha, det så har ju ingen tänkt förut. Nej. Men då var vi med det kanske? Det var ju lite poängen när vi startade, 4 år sedan. Det har hänt ganska mycket sedan dess med den offentliga debatten. Det har hänt väldigt mycket sedan dess, eller hur? Ja, verkligen. Alltså nu ligger du med i strömfåran. Hur ska du flytta dig så är du fortfarande radikal då? Alltså vår poäng är inte att vara radikala. Det är ju mer att alltså, det här är ju ständigt viktiga frågor. Vi har ju, alltså, trots att medvetenheten i branschen har rört sig väldigt mycket framåt, så har vi ju fortfarande väldigt mycket kvar att göra. Om man tittar på utfallet, alltså hur ser konsumtionen ut? Och framförallt, ja, både kanske på offentlig sektor, att det ändå pågår en diskussion som vi inte behöver vara så aktiva i. Men när vi tittar på privatsidan och på restaurangsidan så har vi mycket kvar att göra, verkligen. Min reflektion kring dyrare mat.nu, det är ju egentligen att det ni har försökt, du får, jag tolkar det här nu, ni har försökt väcka uppmärksamhet i att alla pratar om billigare mat och då säger ni nej, snarare dyrare mat. Och jag säger att prisvärdare mat, säger jag. Men alltså jag förstår att jag uppfattar att ni vill provocera igång en diskussion genom att ta en ståndpunkt som var utmanande. Men ligger den fel förhållande till min förhållning som pratar om prisvärd mat? Det tycker jag inte alls det. Alltså det vi säger i nästa andetag, det är att maten måste, priset på maten som du betalar måste motsvara vad maten kostar att producera. Och konsekvensen av att pressa priset på mat, det är att vi, ja, dels att förutsättningar för den som odlar maten eller som driver upp djuren blir sämre, oavsett om det är i Sverige eller någon annanstans i världen. Men också, alltså, vad är det rimligt att vi betalar? Vad får det för konsekvenser för miljön och för framtida generationers möjlighet att försörja sig? Men prisfrågan blir alltså en moralisk fråga, vad vi betalar för vår mat. Inte bara, jo, det finns mycket moral i det också, men det är också en ren överlevnadsfråga. Så kan vi verkligen kosta på oss att betala så lite för maten? Vem ska betala istället? Det är alltid någon annan som betalar. Ja, det är alltid någon annan som betalar. Då tänker jag så här, okej, om jag ska kunna bedöma som konsument vad jag köper, alltså konsekvenserna av mitt val, så måste jag ha kunskap. Och då vet jag att du har suttit med i en grupp som talar om var börjar kunskapen. Mm. Kan du referera lite grann från det samtalet? Ja, alltså diskussionen tog ju sin... Vi tog ju vid den diskussionen som påbörjades redan förra året. Och den, vad jag förstod, landade ganska mycket i att här måste skolan in och styra upp. Och jag lyfter nog ganska tydligt min ståndpunkt att jag tycker inte att det här är en ungdomsfråga. Utan det här är en samhällsfråga. Vi kan inte bara förlita oss på att skolan ska styra upp kunskapsglappet som vi har i samhället. Utan det här är något vi måste jobba med. Vi måste jobba med folkbildning. Vi måste, alltså, alla aktörer i branschen måste liksom gemensamt arbeta för att höja kunskapen i samhället. Jag tänker så här då. Jag menar inte, alltså, vad vi gör med barnen i skolan... Och hur vi behandlar, vad vi betalar för maten, det är ju det är ett uttryck för värderingar. Mm. Alltså om vi har en offentligt finansierad måltid som vi inte gör någonting med, utan ser det mer som ett sätt att se till att ungarna kan plugga lite, alltså inte överleva skoldagen, istället för att ha andra pedagogiska eller hälsomässiga eller kulturella ambitioner med måltiden. Så det är väl delvis alltså det är en samhällsfråga, inte en skolfråga. Är det så du menar det då? Jag menar att det är klart att vi måste se om vi kan använda skolmåltiden på ett pedagogiskt sätt. Det är jag absolut inte emot. Men det jag tror, det jag skulle ha behövt som människa, det är ju att när jag ger mig ut i livet, när jag ska sluta gymnasiet eller när jag flyttar hemifrån, då behöver jag ha kunskapen om hur jag resurshushåller på ett hållbart ekonomiskt sätt. Och då tror jag inte att det räcker att jobba med att bara lära elever i årskurs 1-9 om hur maten, om att lammbiffarna kommer från lammet. Så. Det är viktigt det också, men jag tror att vi inte kan stanna där. Vi måste tänka mer större. Men, ja, just det. Men då tänker jag så här, om det är, alltså, om en förändring av sättet att se på den offentliga måltiden. Alltså jag tycker också den andra.
Men om vi som samhälle faktiskt sätter in det här i ett måltiden så att det blir värdefullt, att det här är viktigt, då kommer det spegla värderingar så sannolikt också påverkar hur vi i andra delar av samhället styrs eller hur vi beter oss. Och då tänker jag, jag tycker det är som en pusselbit i ett pussel, att man måste ha med den också. Mm. Men det är precis som du säger, det är inte bara den. För nej. Då hänger den bara fritt i ett vakuum och det kan inte förändra någon verklighet. Ja, men vi ser ju vad som händer om vi lägger hela ansvaret på skolan. Skolan är redan en väldigt överbelastad institution när det handlar om att skapa ansvarstagande samhällsmedborgare. Anledningen till att kunskapsglappet finns är ju inte för att skolan har misslyckats. Alltså anledningen är ju att vi har generationer som har växt upp utan att man har fått till sig den här kunskapen. Som jag provocerade lite under samtalet och exemplifierade med de här husmorsskolorna som fanns, om vi tittar liksom i början på 1900-talet. När det var liksom kvinnan som skulle lära sig ta hand om hushållet och började liksom sitt hemmafru-liv med att faktiskt gå att utbilda sig till att bli hemmafru. Det är ju den kunskapen, även om det är ett samhälle som vi inte vill se idag, så var det en kunskap som man förvärvade, som man ärvde ner i generation efter generation. Och det där har vi inte liksom kunnat återskapa genom att börja ha hemkunskapsundervisning i grundskolan. Utan vi måste hitta andra sätt där vi som medborgare får den kunskapen vi behöver för att kunna vara medvetna och ansvarsfulla. Jag har just en bok som jag har på viftat med här som heter Varukunskap. Och den är från 1911. Och där får de en diskussion som är liksom skulle kunna vara, ja, den är så radikal så jag vet inte ens om man skulle kunna trycka boken idag. Men de säger oerhört mycket om det, att hur kan vi släppa makten i vår egen möjlighet att överleva genom att köpa in allting istället för att tillverka det själv. Och det där är klart att det är inte någonting vi kan titta tillbaka till, men det ligger någon kvalitet i där, att förstå förloppet, att ha en kvalitativ känsla för vad det handlar om. Och det är det du också pratar om, att vi tappar, att vi har ett avstånd där som gör att vi inte förstår sammanhanget, och därför kan vi också bete oss oansvarigt utan att själva vara medvetna om att det är det vi gör. Jag tror också att en annan effekt av att det är ett sånt samhälle vi lever i, det är att vi också har ett oerhört stort förtroende för de som säljer maten till oss. Vi har liksom inte nycklarna, eller vad man ska säga, att avgöra om produkterna vi köper är bra eller dåliga. Och då litar vi på att ICA eller Coop skulle aldrig sälja en produkt som de vet är dålig för mig. Eller Livsmedelsverket skulle aldrig tillåta det. Och då har vi ju helt släppt ansvaret för det vi stoppar i oss. Och det är väldigt svårt att ta tillbaka den makten. Med det breda utbudet som finns idag så är det, tror jag, väldigt viktigt att vi också har andra kvalitetsmärkningar. Det finns, om man själv värdesätter svenskproducerat starkt, då ska man väldigt tydligt kunna se att vilken mat som är, som liksom är i linje med mina värderingar. Vill man ha ekologiskt ska det inte vara något problem att hitta ekologisk mat i butikerna. Och det är väl grundläggande då för i en kapitalistisk ekonomi, det är att du ska kunna göra val utifrån dina egna värderingar. Det är ju det som den klassiska ekonomiska skolan säger. Att ju mer information du ska ha full information, då kommer du välja utifrån dina egna värderingar. Det var kvalitet. Du har ju varit och lyssnat på ett samtal kring kvalitet också. Och det är ju en jättestor och svår fråga. Men kan du ge någon liten kort hint om vad ni har pratat om? Ja, det är ju som sagt en jättekomplicerad fråga. Jag tror en sån här liten one-liner som jag fick med mig var nog att kvalitet inte kan mätas i bra eller dåligt, utan det kan mätas i ja eller nej. Alltså det är jag som brukar produkten eller som köper produkten som utifrån mina, det kan vara värderingar jag har idag eller som jag bär med mig genom livet, som avgör om den här produkten är rätt, om den bär med sig rätt kvaliteter för mig. Och det gör ju också att vi har väldigt, vad ska vi sammanfatta det i? Vad är svenskt i förhållande till det? Det är jättesvårt.
Ja, då tänker jag, är inte det samma som du pratade om egentligen innan? Att har du så mycket information, är öppen och då sätta på din kvalitetsstege, sätta produkten någonstans där. Och jag menar, så ju mer information, desto bättre kan vi bedöma om det är min kvalitet. Ja, alltså det... Ja och nej. Alltså det är klart att man kan överinformera konsumenterna också. Det vi är väldigt dåliga på att informera konsumenterna om, det är ju baksidorna. Alltså vi är väldigt duktiga på att tala om vad den ekologiska maten inte är. Den är inte besprutad på det och det andra. Men vi pratar ju väldigt lite om vad den konventionella maten är. Att den är besprutad eller att den är hur djurhållningen är. Och det gör det väldigt svårt som konsument att faktiskt bedöma kvalitet. Men är det inte så att vi framhåller ju det som vi anser själva vara det som är värdefullt med vår produkt som producent? Och en del är ju ärliga, en del ljuger. En del hittar på väldigt bra. Eller vet inte själva. Eller vet inte själva. Men det där är ju... Alltså, men är det inte så att vi måste ha en situation? Alltså dels är det ju så att samhället måste skydda sig från sånt som är falskt eller som är farligt. Men och kan föröda naturen eller något annat. Men därutöver så kan vi inte som konsument kräva att vi ska ha full insyn. Nej, alltså det var ju en annan del av den diskussionen om kvalitet som jag nog bär med mig. Det var just alltså hur mycket vi lägger i förtroendet till... Alltså om man söker god kvalitet i butiken så försöker man hitta mat med en identitet. Alltså man söker sig bort från de anonyma märkningarna och sådär. Är man inte intresserad av... Det är komplicerat som sagt. För man kan ju också kanske lägga kvalitet i just en märkning. Man väljer ett känt varumärke för att det har jag inte mått dåligt av tidigare. De gör mycket reklam som jag associerar till min livsstil eller sådär. Så att framförallt så tror jag anonymiseringen av maten är liksom motsatsen till kvalitet. Ja, alltså för det, kvalitet, alltså det där tycker jag är spännande, för kvalitet är någon så absolut termer. Alltså giftfritt, avsaknad av skadliga ämnen. Alltså det känns mätbara aspekter, men det är så mycket av kvalitetsfrågan som är känslomässig. Och det gör den ju spännande. Och då kan du börja spela, och det är det också man spelar på människors känslor när det gäller kvalitetsfrågan. Alltså jag tänker mycket på, jag står på bondens marknad i augusti varje år och säljer grönsaker. Och det är ju långt ifrån alla grönsaker där som är ekologiska. Men för många konsumenter så spelar det ingen roll. Och man kan inte som konsument, många konsumenter bedömer inte kvalitet i liksom relativt vad produkten smakar eller hur den är producerad. Utan man uppfattar kvalitet som att här är någon som kan berätta om hur den här produkten är producerad. Så det är ju det kvalitet, som konsument kanske man bedömer kvalitet på ett helt annat sätt på den marknaden än när du går till butiken intill och köper samma produkter. Och det är väldigt spännande, alltså relationen att ha en avsändare blir väldigt stor del av kvaliteten i den stunden. Alltså är det ett rörligt mål i någon mening, begreppet.